Hej! Välkomna hit till Spelglädjes första YouTube-klipp någonsin. Vilket ju som av en händelse sammanfaller med alla önskningar om YouTube-klipp som vi har fått. Ska det här då bli en vana? Nej, det ska det inte bli. Jag föredrar text om jag ska vara ärlig. Men vi är här för att genomföra och låta ut Spelglädjes stora speltävling! Och spelen som står på spel i den här fantastiska tävlingen är ju följande. Och spelen som står på spel i den här tävlingen är de här som Enigma Games har haft den stora godheten att sponsra med. Och det är Mysterium, Ticket to Ride Europe, Pandemic och Codenames Pictures. Nu är jag av den bestämda åsikten att det här YouTube-klippet inte ska vara en sekund längre än vad det faktiskt behövs. Så därför tänkte jag att vi drar igång direkt. Och hur duktig ni nu har varit så tänkte jag börja med att låta bort hälften av er med hjälp av en tärning. Det här är lite av brädspelarnas hat-kärleksobjekt. Så jag vet att det här kommer irritera ganska många av er. Och för att förstärka det så har jag använt, eller så har jag valt, en tärning från ett monopolspel. Hög 1, 2, 3. Hög 4, 5, 6. Grattis! Nu har delat in dem i 6 högar. Hög 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eller så vänder vi på det så vi kör 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så blir det schyssta från er synvinkel. Sen plockar vi fram den briljanta och något hemmagjorda ödesnurran från spelet Riket. Och snurrar. Och det blev en 4. Och då blev det så och så. Nu är ni bara 5 kvar. Och det är dags för den stora finalen! Och min tanke är nu att vi ska ta de sista 5 av er och stoppa ner i det stora tjogantornet. Och min förhoppning är att bara en av er kommer ut därifrån levande. Så vi får väl se hur det går. Och kommer en fler av er ut så får vi se vad vi gör då. Ja. 4 överlevde. Vi kör en gång till. 3. 9 försök. 3 igen. 1. Ja! En vinnare. Då ska vi se vem det är. Det var små lappar. Vinnaren heter Ida Axelsson. Jag gratulerar henne med min jultuta. Exakt hur gjorde jag det? Grattis Ida, jag kommer höra mig till dig. Ja, Ida. Det är med stor glädje som jag delar ut de här spelen. Man skulle kunna kalla det för spelglädje. Bjäll och klang, bjäll och klang, cykla bak och fram. Hej och hå, julen kommer. Juletid, hej, juletid, bjäll och klang, Martin spelar piano. Jag kan inte sjunga så bra, men det är jul ändå.